Och så är jag varmt välkommen till kvällens gäst, Anders Möller från Tack. Black Ingvars. Tack. Kul att du kunde komma hit. Ja, kul att vara här. Ja, härligt. Du, vi kommer ju prata en del om ditt liv här ikväll och spela någon låt ihop då med vår gemensamma bekant Dennis. Mm. Men innan vi gör det tänkte jag kolla lite, vad har du för dig idag? Något spännande projekt? Nej, ja, eller vi kör ju vidare lite grann med Black Ingvars. Nu har du ju givetvis varit som det har varit med pandemin och den här skiten. Men vi har ju faktiskt gjort en video till en låt som ska släppas i slutet av augusti. Men okay. Herre som inte sömnen. Okay. Så det kan nog bli en sån där bra party. Stänkare, tänker jag. Ja. Den är ju sådär som det sätter sig på huvudet när man har hört lite uptempo då. Ja, ja, det är det. Sådär. Ja. Vi får inte reda på mer än så. Nej, den kommer. Så att det slutet är augusti. Ja, det är inget hemligt så, men slutet av augusti. Ja. Släpps det på nätet då, tänker jag. Ja, sen följer jag upp med en turné naturligtvis. Ja, självklart. Ja. Hoppningsvis får vi göra det nu höst då, då alla är vaccinerade och klara. Ja, nej, nu är det ju, är man ju spelsugen så det visslar. Ja, skulle du får ju spela här ikväll i alla fall. Ja, det är alltid en början. Ja, under kontrollerade former då. Bra start. Vi smyger igång. Någon ringer oss då. Ja. Det är okej. Ja, härligt. Ja, det är det som ligger närmast nu då. Ja, det är det som är, vi har ju gjort. Jag har spelat in videon och så det är det man... Den är klar. Den är klar. Sen har vi lite gig, små gig med Black Ingvars som är satt där. Men det börjar ju röra på sig nu. Ja. När det börjar släppas upp lite grann. Så det är många som har varit sådär, om det... Och nu reglerna ändras kan ni tänka er att göra lite sådär, du vet, fast det är inget bokat liksom. Nej, så precis. Några bokar är det, men det är ju inget så stort liksom. Det är mycket förfrågningar, men ja. Jag tror hela branschen är väl likadan idag. Ja, så är det ju. Det är ingen som vågar liksom dra igång en stadsfest eller en, du vet, en sån här bilträff eller vad det kan vara. Liksom, nej. Ska vi titta lite grann på hur allting började en gång i tiden med musiken för din del? Mm. Det har alltid varit mycket musik liksom. Även i hemmet liksom. Så där var det mycket ofta farsan spelade piano så där. Det var släktfest och sånt och det var allsång och sånt där. Okay, så det var ganska roligt. Det är pappas sida du har ärvt. Ja, pappa, han var ju liksom chalmarist som spelade jazz vid sidan liksom. Okay. Men man fick ju sluta när man blev vuxen i den, på den tiden. Ja, precis. Man skulle skaffa riktigt jobb. Skulle man bli skaffat riktigt jobb. Ja. Det slapp ju vi. Så vi gjorde ju aldrig, vi blev ju de som aldrig gjorde det. Så därifrån kom det. Så man sprang runt när man var så här 3-4 år med en låtsasgitarr och sjöng Sven Ingvars låtar. Nakenbomber. Ja, du gjorde det. Ja. Sven Ingvars alltså. Mm. Så, ja, det var första stora idolen. Det är första idolen. Ja, coolt. Då hade vi glädjen att spela mycket med dem sen. Så det var ju jävligt roligt. Det blev grymt kul. Ja. Och första instrument var gitarr då? Ja, det var det ju egentligen då. Fast man inte spelade ju inte liksom... Det var mera, ja, du vet, man var ju så liten då. Första instrumentet var ju trummor egentligen. Jag spelade ju trummor från det att jag var 10 till det att jag var 20, ja, strax runt 20 kanske. När vi träffades liksom, jag, eller vi som sedermera blev Black Ingvars. Okay. Jag har spelat sen dess. Och när vi började ihop då, jag och Magnus och Henrik Olinsson, det var Stefan Lip, så blev jag kompgitarrist liksom. Ja, okej. Okay. Jag sjöng innan jag spelade trummor, så då skulle jag vara sångare, men då, ja, du kan spela lite computer också, och så på den vägen bara. Så du får alltid göra om det är något underligt liksom, utanför ramen, om det ska spelas lite extra keyboard eller om det ska spelas mandolin eller någonting. Jaha, kör du mandolin? Ja, jag kan lära mig vissa grejer på mandolin, jag spelar inte mandolin liksom. Men när vi var med Lundell så var det lite mandolin på de gömma valen och sånt till exempel. Ja, ja. Och då fick jag, då säger alltid Magnus, det får du ta, säger han. Lite snällt sådär va, så då måste man lära sig det och så är det va. Du fick äran. Ja. Ja, och första upptränare då, alltså officiella, om man bortser från hemmet då alltså. Ja, det måste ju varit, egentligen var det väl lite sådana grejer i skolan, i aulan tänker jag. Ja, fritidsskolan liknande. Ja, lite så. Och sen så var jag ju trummis då, jag började ju ganska tidigt, vi spelade ju med, jag var väl yngst och så var det ju, egentligen med magister på min skola. Mm. Så jag var 10 år, så jag var ju äldre. Så
Jag var ju kanske 15-16 och sådär när vi började liksom. Så vi var ju, man kom ju ut, och vi var ju ute och spelade när vi åkte runt liksom. Jag var inte 18 ens, så egentligen fick man inte vara där förmodligen. Nej, nej, precis. Så man, det började tidigt liksom. Ja, men det var band som var ditt första. Ja, det var band. Det var det. Kommer du ihåg rätt eller? Det hette The Muffins. The Muffins? Ja, ja, det är ju bra namn faktiskt. Och sen blev det The Heat. Och sen, och då, men då var jag trummis och sånt. Ja, okej. Sen var det, var så det började. Men vi, var, vi spelade ganska mycket. Det var på Kårens pub, vi var runt på nationerna och sånt där och ja, ja, allting sånt där. Hur länge höll ni på med det bandet då? Egentligen från det att jag var typ 15 år till, till vi körde igång med The Feud och så ser det mellan med Black Ingvar. Så att jag var 20 år kanske, ja, 5 år. När kom våran vän Dennis in i bilden? Kommer du ihåg det? Var det 80-talet? Ja, det var nog på 80-talet egentligen när vi började kanske mer än, eller ja, egentligen slutet på den popperioden och liksom början på The Feud då kan man säga. När man, för man, man hängde ju på den tiden på Musik Utan Gränser, alltså Mugg, Mugg som var ju, som är, var och är ju som en fritidsgård liksom. Och på den tiden när det var så mycket gig runt om i stan, alla spelade ju överallt liksom, ja. Så var det alltid sådär på fredag eftermiddagarna samlades folk, folk skulle köpa lite strängar och man skulle köpa en sladd eller du vet, allt var då, trumpinnar och så där var nog första gången man träffades kan jag tänka mig. Runt, man var runt 20 års ålder, någonting sånt där. Ja, ja, ja. Och då var även Dennis och company där? Ja, det var det. Och sen blev, var det ju hela den coverbands svängen då liksom. Så det var ju liksom parallella, de fanns ju och så körde vi med vårat där. Så man, där var ju alltid navet liksom, Musik Utan Gränser på något sätt. Och sen så träffas man ju på ställena så där. Någon hade spelat på fredagen och plockade ner grejerna och så kom man själv och så spelade tjena, på tjena. Ja, lite så. Ja, just det. Så det, vi har ju inte spelat, egentligen har vi ju inte spelat, det är ju jävligt märkligt att vi inte har spelat ihop liksom. Nej, för ni sa det, eller ni sa det förut att jag inte spelat upp förrän på senare år utan jag har spelat parallellt med varandra på samma ställen. 4-5 år sedan eller något där. Ja, 6 år sedan. Ja. Men det, det är ungefär som vi. Vi har inte, vi har också känt varandra i länge liksom. Eller ja, det, är det är jättekonstigt liksom. Men det, det blev så. Ja. Men det, ja, ja. Det var, men vi har ju liksom känt till varandra och känt varandra länge. Ja, precis. Så är det ju liksom. Ja. Och äntligen fick vi en liten återförening här i studion ja, nere i Kungsbacka. Ja, men jag tyckte om The Fyr på den tiden. De var jättesnälla mot mig. Jag kände mig aldrig som en utomstående utlänning som du är. Vet du vad Dennis? Och du kommer lite närmare så du kommer in i bild också. Så kan vi... Ja, men det är faktiskt så, Robin. Göteborg var lite instängt på den tiden. Manko och de hade sitt gäng. Och de, jag kände mig lite alltid de... drev med mig. De sköjde bakom min rygg. Mm. Det vet jag. Inte de. De, jag fått hjälp liksom. Jag behövde någonting. Råd eller något sånt. Speciellt Henrik och Lin, som jag berättade förut. Jag fick fått någon annans förstärkare och så. Mm. De behandlade mig som en av dem. Och det sitter där. Därför han är här. Ja. Det sitter där. De andra mobbade. De till och med berättade roliga historier som jag visste inte ens. Som jag hade sagt att jag spelar bättre gitarr än Van Halen och bättre trummor än John Aldrich. Den killen som berättar i Moog detta händelse, han vet inte att jag är turk Dennis. Han berättar, åh Dennis alltså, är det så säger jag? Han vet inte vem du är. Han berättar, så alla skrattar och han berättar ännu mer, han vet inte vem jag är. Det var någonstans, ni gick lite parallellt. Mm. Och sen var ni spelade 5 år sedan. Men jag var nyfiken, var ni spelat, har du spelat ihop med Black Ingvars eller är det olika? Nej, helt annan konstellation. Helt annan konstellation med Tompa och Imre spelade trummor. Och sen en Imre, på, Imre Down. Peter. Ja, Peter var det som spelade trummor också. Tompa var sist, Fägen. De hade en lokal, de ville dra folk. Jag kände att Black Ingvars är jättepopulär. Tompa i Fägen tror jag inte någon känner. Ja, men Peter, han, en land, landet. Lasse på Muggs bror. Lasse på Muggs bror, alla vet, då vet alla vem det är. Ja, alla vet. Så då, de hade inte råd med hela Black Ingvars. Han är så snäll, och han sa jag ställer upp. Så de tog, så de behövde gitarrist, jag hoppade in. Så vi har gjort några spel. Det var kul, vi fortsatte. Sen de konkade, det är annan sak. Strax efter vi hade varit där. Nej, men det var roligt. Vi körde, det var ju liksom så här, lite gamla låtar som man hade exakt. Kört. Riktiga gamla låtar som jag normalt faktiskt inte spelar. Därför att vi vet.
vad folk vill höra, samma låtar om och om igen. Men med Anders, det var helt annorlunda låtar. Vi spelade Rolling Stones, vi spelade... Det var lite Status Quo. De fräcka låtarna med Status Quo var det ju. Inte liksom inte Rocking All Over the World. Nej, det är... Det var ju Rain och sådana här låtar, va? Som är ju ett gammalt favoritband. Status In the Army now. Det var inte det första liveband jag såg, för det var Slade, men sen var det Slade Quo på konsert och så. Precis när Hello-plattan var släppt, okay. Så det var ju tidigt, 73 eller vad det var. Ja, det var ganska häftigt. Det var ju grymt. Du på tal, jag har en sista fråga här om tänkte på det här, drumprojekt eller något sånt. Det behöver inte vara musik, det kan vara vad som helst. Oj. Det var svårt faktiskt. Ja. Nej, det är egentligen inget man kan komma på nu. Så. Nej. Det fanns ju många sådana när man var yngre. Liksom, det var det. Man var på i lite, med lite hårdrock och sånt. Då ville man komma till Japan och spela till exempel. Ja, det är aldrig av. Men det har ju gjort ganska, det har varit ganska bra med sådana stora grejer med Black Ingvars. Liksom. Ja. Jag tänkte lite grann på den här låten vi ska lira ihop då, va? Ja. Med de här Eagles. Mm. Det är inte så att det kan vara ett drömprojekt att kanske åka över och spela ihop med dem på en deras konserter? Ja, det hade man ju gärna gått med. De har gärna varit med. Gästartisterna, ja. Ja, det hade jag kunnat tänka mig. Igels hade jag kunnat tänka mig att gå med faktiskt. Lagom så här kan man göra. Ska jag ringa Henley sen och kolla läget, eller? Ja, du kan göra det. Du kan gå in och ta Glenn Frys roll där. Han gick ju bort där för ett tag sedan. Ja, det skulle du göra den bättre faktiskt. Så att, ja, det var vänligt. Så att, men det hade man ju... Nej, de fixade det. Det är ju inte en men det hade ju inte varit så dumt. Det kan man ju göra liksom. Det är ju någon sådär lite gubbmusik också som man kan höra på Ollys höst. Men det är bra mycket stämmer och trevligt så. Ja. Men jag älskar ju det liksom. Jag lyssnar jävligt rätt på musik liksom. Ja. Jag lyssnar ju jävligt mycket på hårdrock och sånt också liksom i bil. Men jag lyssnar på liksom sånt också. Va? Mm. Så det är gott. Men ska vi avsluta med det, att vi har det som ett litet sånt eventuellt mål? Ja, vi börjar med att åka och lira med Eagles på något sätt. Ja, vi känner på hur det känns under låten. Ja. Så tar vi... Ja, vi gör det. Får vi se om det ringer ända efter. Underbart. Anders, tack så fan för att du kom. Tack själv, det var kul. Nu kör vi. I'm not afraid to die.
trist med.